Okej, nu ska vi göra så här. Vi ska be Guds ande komma. Och så ska vi dela med varandra profetiska ord. Jag vet Mikael Lindqvist, som är en av de profetiska personerna som finns nära mig och oss i vår gemenskap i Mosaik och finnas med. Men alla har plats att hjälpa till och dela profetiska ord. För vi skulle önska att alla här idag får höra vad Gud har att säga till dig och till oss. Och vi bär ett löfte den här veckan, det är att Guds ande ska falla över oss. Så att härligheten skulle komma som ett ljus över oss. Den person som har sett dig i en dröm här. Och hur Gud skulle lyfta oss mot honom. Och vi har tänkt att Gud, kom och tala till oss och hjälp oss att se vad du vill göra i våra liv så att vi vågar gå frimodigt. Så låt oss be nu om Guds andes beröring. Och då är det här är regeln. När vi profeterar över varandra så är det inte jag som ska bekräftas. Utan du måste pröva vad som sägs, förstår du? Om någon säger Gud kallar dig till Sibirien eller till Sahara eller till Sundsvall, så kan ju det vara riktigt, men det är du som måste bedöma om det där är riktigt. Okej? Så alla ord som delas ber vi kommer att tas upp så att det finns bekräftat. Du kan lyssna på oss Mikael sen eller på YouTube hos oss, för profetian är offentlig. Men däremot så betyder inte det att jag måste göra så. Och vi profeterar inte över varandra att du ska gifta dig med den här personen eller så. Utan lite andra saker. Men det som är viktigt är att du prövar det. Och att det stämmer med Guds ord som är Bibeln, som vi till 100% kan lita på. Människors profeterande kan ibland komma fel. Men Bibeln bedömer det och du bedömer det som sägs. Okej, det spelar det. Och sen så har vi lärt oss att ibland är människor fel. Och det gör ingenting. Det viktiga är att man själv då kollar upp. Stämmer det med Bibeln? Stämmer det med vad Gud har talat till mig? Okej. Ska vi be nu? Jesus, vi ber att du låter din heliga ande falla över oss. Tala till oss nu i syn, drömmar och visioner. Vi ber att du ska tala till oss personligt. Och vi ber att du ska tala till oss till våra församlingar. Vi ber att du ska tala till oss till länderna. Du ska tala till oss om det du har på ditt hjärta för oss, helige Fader. Låt oss bara lyssna till vad Guds ande säger. Nu ska vi göra så här, vi tror att vi gör så att vi börjar med, kan du bara ta 30 sekunder och så tittar du där runt och ser, är det så att Gud har gett dig en hälsning, en profetisk hälsning, vår kunskap, vishet till någon här inne. Titta runt 30 sekunder och sen ska du få komma fram, så bildar vi en kö här, så får du berätta.
Och sen så får de personer som får profetiska ord svara om det här betyder någonting. Nästa kategori är mera allmänna ord till oss som sommarläger eller våra församlingar eller våra tjänster eller våra länder. Och sen så får du som har mer någonting utanför det komma fram. It's in Jeremiah 30:17. And you can read it. And when you read it, you see yourself through Jesus. And you love yourself through Jesus. Because Jesus, you want to do something very great in your life. So you need really to trust that. And you are so great in His eyes. He loves you. And you have your real family around you. So you are not lonely. You know that. So really you can see that it's meant to you something. Amen. And another thing. What should we do? Yeah. It's for you and for Lotta. Okay. How old are you? 51. Yes. No. 58. Okay. For all the past life, what God used you and He blessed you. What do you think about it? It's much. It's wonderful, right? But I just felt in my heart, God wants to tell you the real thing, it will come soon. What happened with all your life before, it's 1%. And 99%, it will come. När jag tittade på dig, Mikael, så kom jag att tänka på det här ordet Herren är min herde. Det är så Psalm 23 börjar. Det är också i det här Johannes 10 som han pratade om. Där pratade han också om en god herde. Jag sätter dig, Gert. När jag tittade på dig så såg jag en kvinna som är väldigt vis. Och en person som kan höra Guds röst och är väldigt intuitivt lyhörd. Att du känner av, du känner Guds ledning och du har en väldigt viktig roll tillsammans med Renzo. Och att du måste, och det är viktigt att du bejakar den rollen också, så att ni kompletterar varandra. Skor. Och så var det såhär, han tittade upp på dig och var såhär, nu kör vi. Och sen så såg jag hur han liksom, som min bil, la i en växel. Och jag tror att han vill att du ska springa. Kanske ännu mer än vad du vågar och vad du tror att du sa. Ja. Och sen så, när jag tittade på dig, Anna, så fick jag bara så här, jag tror att du kommer kunna möta människor som är liksom små i samhällsögon. Människor som kanske har det liksom svårt eller om det kan vara svårt att komma in i samhället. Förstår du vad jag menar då? Att du har liksom en gåva att se dem som ingen annan ser och kunna lyfta dem. Till att förstå att de är värdefulla i Guds ögon och vill bli använda. Så det är bra. När vi satt där innan så fick jag bara komma här salmen till mig. Det finns djup i Herrens godhet. Och jag började bara tänka på dig, Sofia. När vi bodde i himlen på salmer och så. Jag fick inte så mycket mer, men det kan jag bara uppmuntra. Du är på rätt spår och gräv djupare. Amen. Jag fick också till dig, Sofia. Oj! Jag såg lovsångsglädje i dig och hur du var gamla sjuka människor närmare Jesus. Vänta, Martin, är det bland dig ihop dig med?
du. Sebastian. Sebastian. Eller? Sebastian. Ja. Jag fick så här, jag bara tänkte så här, Johannes Döparen. Gör Herrens vägar raka. Gör dem raka för Herrens vägar. Och så såg jag som kedjor. Så här, att du ska få, jag vet inte om det är så här rättspatos eller någonting. Har så här, för rättfärdighet att du ska få bryta alltså så här, folk som är låsta runt omkring dig. Och som är kedjade. Och att du ska få, alltså kanske dina vänner. Att du ska få finnas med och liksom bara typ så här, sätta dem fria. Som du ger, det kommer Gud att ge tillbaka till dig många gånger. Och sen när jag läste i Bibeln här så såg jag att Anna betyder ju hör och nå. Och att hebreiskt, tjana, det betyder att böja sig eller att gå framåt i vänlighet. Gud ser det här, det som du visar andra människor. Det kommer Gud att ringa tillbaka många gånger. Att det kommer bli underbart. På svenska. Martin, jag tittar på dig inte bara idag. När jag ser dig så ser jag kärlek. Och Gud säger till dig att du ska låta det överflöda bland alla du känner, bland alla människor som finns runt omkring dig. Låt det överflöda. Låt det komma ut. Sen tittar jag också på min goda vän Renato och min älskade syster Nina. Och jag har, vet inte varför, samma ord till er två. Det är Paulus som skriver Romarbrevet. Att ingen ska kunna skilja mig från min Gud. Amen. Inte ens stöd. Han säger att han inte är klar. Men han är på väg. Det kommer att ordna sig. Det kommer att få det ni önskar. Alla kan höra Guds röst. Och Gud kommunicerar till oss. Han talar i drömmar, han talar i visioner, han talar i syner, han talar genom Bibeln. Han talar ibland när vi tittar på varandra. Jag ska ta ett exempel. Du som sitter här. Ditt namn är Mikael. Vad heter du? Sergio. För Sergio, förlåt. När jag står här, kan du stå? Så, när jag stod här och likade förut så tittade jag runt, som ni hörde, eller undervisade, tittade runt, så tittade jag på Sergio. Och när jag tittar på dig så bara slog det mig tanken mitt under predikan att du är en man som lever i Guds ord. Jag såg en bild av hur du sitter och läser Guds ord. Och Gud säger att han talar till dig genom sitt ord. Och han uppenbarar av sin vishet när du läser att du ser saker, du förstår saker i ditt liv och i andras liv. Och Gud talar genom ordet som har skapat en vishet i ditt liv att hjälpa människor. Och ur ordets studium så har han gett dig ord till människor som genom historien, de har bara tittat på det och tänkt, hur vet du det? Men det kommer ur din nära relation med Gud genom hans ord. Och Gud säger till dig, upplever jag, att han är glad och stolt över er kommunikation, hur ordet har blivit så gett i ditt liv. Är det någon som känner Sergio här? Är det någon som känner Sergio? Okej, skulle ni säga att det där stämmer med honom? Ja. Vad säger du själv?
När Renzo predikade i kväll och började prata om Guds intimitet, att det ska intimitet med Gud, då såg jag segelfartyg i en hamn. Flera stora segelfartyg med sådana segel som heter gammaldags. Och så kommer ordet till mig, armada. Vad betyder det? Det är ett spanskt ord, eller hur? Armé. Armé, just det. Okej, men tänker, men de står ju stilla i hamnen. Liksom. Men det är liksom, som jag upplevde att Gud sa, alltså, ni är redo, men ni ska bara vänta på att jag, liksom, vinden kommer. Men ni liksom gör er redo och seglar när jag ser det. Och så nu när jag bara vänder mig och tittar på dig, Samuel. Då kommer bara ordet till mig. Lejon. Jag har till Josef Lindgren. Gud säger, oroa dig inte, det kommer gå bra. Jag fick ett ord, shalom, som betyder frid. Och jag satt bredvid Jessica, jag vet inte henne till församling i landet eller hur jag ska tolka det, det får jag göra så. Så talar Gud. Och sen försöker vi sätta ord på det, gör det bra eller dåligt, men vi försöker sätta ord på det, Gud talar så. Det är viktigt att veta att inte bara Gud kommunicerar, det finns också andra röster. En del av oss har mardrömmar, en del av oss hör saker sägas. Och vi funderar över hur vet vi vad som är Gud och vad som är den onde. Men i Johannes 10 så undervisar Jesus om det här. Johannes kapitel 10, du kan stå upp det här. Från vers 3 till vers 5. Och där säger Jesus att mina får, de kännetecknas av att de följer mig. Att de känner min röst. Så mycket att de känner igen min röst. Och jag kallar på mina får vid namn. Och jag för dem ut, jag leder dem. Alla har det som är Guds barn. Sen säger Jesus att det finns också en fiende, främmande röster som talar andra saker. Och skillnaden är vad som sägs, men skillnaden är också rösten. Jesus talar på ett speciellt sätt. Förstår ni? Och man lär sig att höra, känna igen Guds röst genom att vara med Jesus. Lyssna på hans ord i Bibeln, men också i bön. Tillbedjan. Jag brukar ta en bild på det där. Jag är ute och reser en del och försöker varje dag prata med Lotta och mitt hem och mina barn förstås när de bodde hemma. Och när jag ringer hem så behöver jag ju bara lyssna på den som svarar för att veta om det är Lotta eller Martin eller Sofia eller någon annan i familjen. Jag känner deras röst. Eller hur? Jag hör om det är någon främmande som är där. Och det vet jag därför att vi har pratat en del. Jag slår val när de ringer hem och jag svarar, så behöver jag säga hallå, så vet de att det är han som svarar. För jag pratar väldigt mycket. Så. Är ni med? Och den man vill lära känna, honom umgås man med. Och han kommer att tala. En del människor umgås med Gud genom att vi står på våra knän och ber. En del människor sitter och ber. Andra människor tar långa promenader med Gud. Eller hur vill du göra det här? Bön. Intimitet med Gud. Men där utvecklas att känna igen. Och ett bra sätt att lära sig att Gud talar är att anteckna vad han säger. Och så ber vi det och se hur det fördjupas. Uppmaning till mig att prata svenska. Yes. Jag vill göra det. Och säga ett ord till alla. Amen. Amen. När jag kom hit på måndag, jag bad ett ord till min Gud. Och han gav mig ett ord i min favoritprofet, Isaia. 51. Vers
säger ut till alla, till alla oss. Jag har lärt mina ord i våra mun. Hur många tror att Gud har lärt sina ord i vår mun och övertäckt dig med mina handskugga för att plantera himmelriket. Vi har talat om himmelriket. För att plantera himmelriket här i Sverige, i Malmö, Kamerun, i Nepal, i Singapore, i alla länder. Vi är utvalda folk. Fortsätter orden. Och grunda jorden för att säga till Sion, du är min folk. Så säger du. Vi är hans folk. Vi är hans folk. Och vi aldrig glömmer det. Kan vi gå till Psaltaren 84? Yes. Ja. Och han upplever att Gud vill att vi ska ta emot det här som ett ord till oss. Jag tror vi ska stå upp och lyssna till det. Kan du läsa 84 på spanska under tiden? Eller kom och läs samtidigt med mig, Bruno. Eller sagt, efter mig. Okej, förlåt. Psalm 84. Hur ljuvliga är ej dina boningar, Herre Sebaot. Min själ längtar och trängtar efter Herrens gårdar. Min själ och min kropp jublar mot levande Gud. Ty sparven har funnit ett hus och svalan ett bo åt sig, där hon kan lägga sina ungar, dina altare. Herre Sebaot, min konung och min Gud. Saliga är de som bor i ditt hus. De lovar dig ständigt, Sela. Saliga är de människor som har sin styrka i dig. De som har sina vägar. Dina vägar i sitt hjärta. När de vandrar genom Tåredalen gör de den rik på källor och höstregnet höljer den med välsignelse. Ja, de går från kraft till kraft. De träder fram inför Gud på Sion. Herre Gud Sebaot, hör min bön. Lyssna du Jakobs Gud Sela. Gud, se vår sköld. Ge akt på din smordes ansikte. Ja, en dag i dina gårdar är bättre än tusen andra. Jag vill hellre vakta dörren i min Guds hus än vistas i de ogudaktigas boningar. Ty Herren Gud är sol och sköld. Herren ger nåd och ära. Han vägrar inte dem något gott som vandrar i fullkomlighet. Herre Sebaot, salig är den människa som förtröstar dig. Cuán amables son tus moradas, oh Jehová de los ejércitos. Anhela mi alma y aún ardiente desea los atrios de Jehová. Mi corazón y mi carne cantan al Dios vivo. Aún el gorrión haya casa y la golondrina nido para sí, donde ponga sus polluelos, cerca de tus altares, oh Jehová de los ejércitos, Rey mío y Dios mío. Bienaventurados los que habitan en tu casa, perpetuamente te alabarán. Bienaventurado el hombre que tiene en ti sus fuerzas, en cuyo corazón están tus caminos. Atravesando el valle de lágrimas los cambia en fuente. Cuando la lluvia llena los estanques, irán de poder en poder. Verán a Dios en Sion. Jehová, Dios de los ejércitos, oye mi oración. Escucha, oh Dios de Jacob. Mira, oh Dios, escudo nuestro, y pon los ojos en el rostro de tu ungido, porque mejor es un día en tus atrios que mil fuera de ellos. Escogería antes estar en la puerta de la casa de mi Dios que habitar en las moradas de maldad, porque sol y escudo es Jehová Dios. Gracia y gloria dará Jehová, no quitará el bien a los que andan en integridad. Jehová de los ejércitos, dichoso el hombre que en ti confía. Aleluya. Amén.
Efter jag hade fått den här psalmen så såg ett guldregn som kom över. Och Herren manar oss att resa oss upp, lyfta våra händer och ta emot det som Gud ger just nu i denna stund. Vi behöver fyllas av den glädje. Det är glädjen som fyller oss. För det kommer också en tid. Det kommer en tid av prövning. En tid av lidande som kommer också komma ut över församlingen. Och därför behöver vi fyllas och ta emot den glädjen. Den glädjen som Herren ger synligt. En del av er kommer uppleva hur guld kommer komma på era händer. Det kommer komma i era biblar när ni läser. Det kommer att uppenbaras tydligt. Ni kommer få besök av änglar som kommer leda. Som kommer leda er på gator i möten med människor. Det kommer en tid också då det kommer krävas martyrer. Och det finns en del av er som är redo för detta. Som är redo för detta. Och ni vet vilka det är. Och Herren säger, jag ser till er hjärta, jag ser till er längtan. Jag säger, kom heliga ande. Sträck era händer. Ta emot det Gud gör just i detta ögonblick. Kom heliga ande. Kom. Mer. Andas ut. Mer. Bara vara stilla och ta emot. Det kommer också läkedom. Det är någon som har en smärta i en axel heter det. Och Gud hela dig just här. Även knä. Ett knä. Bara ta emot. Gud löser också från den förbannelse som har legat över, den sorg och smärta som har legat över. I synnerhet vänder sig Herren till er som har kommit från Sydamerika. Där den kampen som ni har varit med om, ni, som har funnits. Men Herren låter sin nåd komma över er och säger, ni är fria, gå ut i tjänst för mig. Du Hans, du är en örn. Jag tror också att det är så mens vi står upp att några personer här har det så att du känner oro med rätta över din ekonomi och över de resurser ni inte har som personer och som familjer. Och jag tror att Mikaels ord här handlar om det också, hur Gud säger att jag ska inte låta en sparv falla till jorden. Som vi hört i bibelstudiet, Gud står på de fattiga sidan. Så du som har det så, vill du bara så fortsätta lyfta dina händer, alla gör det, men du som också i ditt hjärta vet, det är jag. Bara säg till Jesus att Jesus, du ser vår situation och Gud säger att han vill vara med er, han vill välsigna er. Han ska ställa mat på ditt bord, han ska ställa kläder i din garderob som du behöver. Tak över huvudet.
Han ska välsigna din ekonomi. Jesus, vi ber för alla de som har brottats med sin ekonomi och ser frånvarande av resurser. Ge dem i överflöd enligt ditt ord, så de generösa kan ge vidare till allt gott verk. Och vi som har i överflöd, Jesus, ge oss förmågan att vara generösa också i överflöd. Att en utjämning kan ske, Jesus. Vi ber om det. Gör det, Jesus, men välsigna dem som är oroliga, Jesus, och ta bort fruktan. Hej! Vi ber om det i Jesu namn. Halleluja. I Jesu namn. Bryt, Herre, fattigdom. Bryt det, Jesus. Bryt fattigdom i Jesu namn. Jesus. Och bryt rikedom, Jesus, gör det till generositet. Amen. Amen. Varsågod och sitt. Var det någon mer som hade ord som inte du har fått säga? Någon mer? Josef, du. Herren tror jag säger till dig så här, att han har gjort dig till en äventyrare. Han gjorde dig så när han skapade dig. Du vill upptäcka saker. Och han säger att han ska gå med dig och du kommer upptäcka mer än det du längtar efter att upptäcka. Att du inte bara ska söka efter det som finns och se länder och nationer och sånt, utan du ska också få söka efter Guds rikes hemligheter. Och när du gräver efter guld så kommer Gud att ge dig sitt rikes guld. Och det är flera saker i det. Det ena är att jag ser hur Gud kommer använda dig att uppväcka människor som är lama och som är svårsjuka. Du kommer att hela dem. Och det kommer att bli din glädje att upptäcka Guds rikes skatterna. Men också att människor ska säga ja till Jesus. Men jag ser också hur du kommer att få lida för din tro. Men Jesus säger, jag ska vara med dig. Och du kommer att upptäcka att det verkliga skatten och upptäcksmålet, det är Jesus själv. Ska du ta emot det? Amen. Gott. Visst är det Hans? Underbart namn. Det känns väldigt välsignat. Det måste vara väldigt starkt. Nej, Hans, jag bara såg, när jag mötte dig här så fick jag en bild av det. Jesus säger så här. Det är några år sedan vi träffades, men jag tror att Gud sa att jag gläder mig så över den stund vi har tillsammans, eller de stunder vi har tillsammans varje dag. Jag har sett din bön. Jag har sett vad du investerat i omsorg om människor, din familj och de du älskar. Och det är ganska många människor i och utanför din familj. Och Jesus säger att han kommer att höra, han har hört ditt hjärtas bön. Och han kommer att svara på det. Och du behöver inte bära vissa av de bördor som du bär. Utan han har tagit dem redan. Och han kommer att genomföra sitt bönesvar. Och Jesus säger att du kommer att få en fantastisk tid framöver. Där det du har bett om kommer att gå uppfyllelse. Och du vill sitta hemma och bara glädja dig över hur Jesus går fram som svar på bön. Och så säger han, fortsätt. För jag älskar vår stund tillsammans. Pastor Edvard och Marcia, jag fick ett ord till er. Har ni tolk eller? Svenska? Nej. Kan ni stå upp? Jag bara känner att vi ska få välsigna er. Men alltså, Herren sa till mig när jag träffade er i måndag, så sa han så här. Jag tänker välsigna deras arbete minst 10-fall. Ordet 10 kommer igen. Alltså, jag vill redan nu låta er få se 10 nya arbeten börjar ta form i era hjärtan, och det kommer att hända. Och Gud kommer att tiofaldiga medarbetarna. Han kommer att tiofaldiga resurserna. Han kommer att tiofaldiga bönesvaren med människor som är helade. Och tiofaldiga som blir frälsta, för han har lovat att välsigna er med allt gott. Och Jesus säger att era bön är hörd. Och jag vill höra mer. Fortsätt att ropa. Jag kommer att höra mer. Han får väl välsigna er.
Och den apostoliska kallelsen över er, den är uppenbar. Och Jesus säger att det kommer att bli uppenbar i många 10 mer länder. 10 mer länder. Gud välsigna er. Och låt oss nu bara välsigna det här pastorsparet. Apostoliska far och mor. Jesus välsigna pastoren Marad och pastor Marcia. Deras kallelse, deras kärlek till dig. För det finns inte en flod där i Amazonas som de är rädda för att fara på. För du gjorde dem orädda, Jesus. Den bästa tiden ligger framför och vi välsignar dem. Och vi välsignar dem 10-faldigt för generositet i ditt hjärta. Jag upplever så här att Gud säger att det är gott att vara andliga fäder och mödrar och söner och döttrar. Vi behöver både fäder och mödrar och söner och döttrar. Och vi behöver antingen vara i en av de positionerna. Att vi har någon som vi liksom som är som en mentor för oss, om man ska säga. Eller som ställer sig under. Eller någon som vi kan också hjälpa. Okej, okay. Martin, kom. När vi satt här innan så upplevde jag att det var, när det var du som sa någonting om mardrömmar. Jag tror att det finns specifikt 3 stycken som så drömmer mardrömmar regelbundet, som känner sig jagade liksom i sömnen, om man ska säga. Och jag tror verkligen att du vill befria er från det. Mm. Ja, att det är liksom det djävulen som försöker störa er. Så det är det bara. Så då upplever jag också att det är ett antal. Ja, det kan vi kan bli bättre riktigt. Jag tror också att ett antal personer här som verkligen känner att det här med profetiska, det har inte jag fått smaka tillräckligt på. Jag tror att det finns något som kanske aldrig liksom känt att jag får profetera ens. Och jag tror verkligen att Gud vill mana dig till att, och du längtar efter det, verkligen. Och att Gud vill förlösa dig idag, tror jag. Mm.